Sony ZV-E1 har tre stabiliseringslägen. Vi har standard, aktiv och det nya dynamisk aktiv. Så här ser bilden ut med standardstabilisering. Med aktiv stabilisering får vi en beskärning på ungefär 10% för att ge en ytterligare lite stabilare bild. Och slutligen med den nya dynamiska aktiva bildstabiliseringen så ser det ut så här. Det du hör nu är den inbyggda mikrofonen som du kan välja att ta upp ljud framifrån, bakifrån eller i alla riktningar. Nu ska jag demonstrera den automatiska inramningsfunktionen som simulerar kamerarörelse genom att beskära bilden och följa efter motivet. Och sen har vi också det här nya cinematiska vloggläget som lägger till en svart kant uppe och ner till för att få det där bioformatet.